Hej, jag tänkte visa upp ett av mina nya solglasögon. Och kan börja med dem från Vulgari. Och då fick man det i en liten läcker, litet läderetui. Då klickar vi upp knappen här. Då möts vi av en trevlig, lite guldemblem. Och en liten sån här tvättare. Såklart, inplastad. Kan vi se hur det ser ut. Man hör den här krispiga känslan av äkta plast. Ska vi se vad det här är. Ska vi se, det är väl som en liten, liten näsduk. Ja, perfekt. Kan man så gnugga av sina solglasögon med dem. Fint. Så där, eller så där kan vi vika upp det senare. Och sen så möts vi av den lilla kukongen med en gullig liten gullknapp som är fastmonterad i snöret. Öppnar sedan upp förpackningen och vi skådar då solglasögonen med, ska man säga, lite, jag vet inte om det är svarovska kristaller, men någon sorts bling bling är det ju, som att det var quite expensive. Och är det här att man kan punga ut flera tusen för lite plast? Känns ju fantastiskt. Dagens konsumtionssamhälle i sitt esse. Ska jag sätta på mig de här. Och här på sidan så ser man att det är lite bling bling. Och rakt framifrån så hoppas jag att jag inte ser ut allt för mycket som en mygga. Och lite från andra sidan här också. Trevliga. Eller fula. Vad vet jag. Jag har inte sett mig själv i dem ännu. Men det är i alla fall de från Vulgari. Sen så är det ju ett par från Marc Jacobs. Som jag föll för. Som var lite mer brun-guld toner. Vilket i och för sig funkar väldigt bra för mitt ansikte. Och mitt bruna hår. Sådär. Då sätter jag tillbaka glasögonen i deras etui. Så de får ligga och vila där lite. De ska nog med i packningen till London imorgon. Så de får följa med på resan. Det ska bli spännande för dem, förhoppningsvis. Men vi får höras senare. Måste fortsätta med packningen nu. Så tulls!